Fajé med golf för Ytterhogdal. Ja, kom förbi. Får in bollen. Hinner inte hit. Kast för Ytterhogdal. Spelare som får ett farligt läge, men bollen täcks av Ytterhogdal. Som istället får en kontring. Och mer energimässigt här för båda lagen. Det är Ytterhogdal som kommer. Ja, de försöker. Joggas det lugnt till boll medan IFK försöker få igång spelet mycket, mycket snabbt. Här då IFK. Ut på kant.